Det är dags för ett Göteborgsderby. Önnered på bortaplan. Lite tankar inför den matchen. Det ska bli kul, sjukt kul att spela match igen. Det var, måste vara 2 veckor sedan vi spelade senast, så att det ska bli sjukt kul och det är kul att möta ett Önnered och få spela ett derby. 2 lag som har mycket att spela för, så att det kommer bli en kul match. Är det att spela sådana här Göteborgsderby? Är det efter känsla på plan? Det är alltid jättekul och det spelar ingen roll hur tabelläget ser ut, vart man ligger eller så, utan derbyn är alltid speciellt. Och vi vet att Önnered är ett lag som de gillar att smälla på och är ett väldigt duktigt lag, så det kommer bli en kul match. Hur skulle du säga att Önnered är för ett typ av lag den här säsongen? Ja, jag skulle säga att Önnered, de har ju framförallt väldigt bra kanter och ett väldigt skyttestarkt lag. Och sen så, de är tuffa, de smäller på. Så att det kommer nog bli en rejäl kamp. Om vi tittar lite på hur matchbilden troligtvis blir, vad tror vi? Hur kommer det se ut i den här matchen? Jag hoppas att det blir en fartfylld match, att det är 2 lag som kommer vilja springa mycket, men jag tror att Önnered kommer försöka kanske dra ner lite på tempot, men vi ska försöka få lite fart på matchen. Om man då får önska något resultat, eller tippa ett resultat, vad tror vi att det blir i den här matchen? Jag tror att det kommer bli väldigt jämnt, det är alltid jämnt Önnered borta, sen hoppas jag självklart att vi drar längsta strået. Så vi lycka till Poppe. Tack så mycket. Tar vi guld med Sebehov.